Här blir våra ögon och hjärnor dels lurade av ljussättningen och framförallt skuggningen i bilden. Hjärnan kan inte låta bli att ta in det i beräkningen när den ska tolka färgerna. Dessutom är det också så enkelt att en färg framstår som klarare ju mörkare dess omgivning är, och vice versa.